som bara helt konstigt försvann. En dag som denna, vad gör man då? En dag som denna, vad gör man då? En dag som denna, vaknar man av att ens blick och solen möter varandra från varsin ända. Man sover, det bara lakan för täcker för varmt. Och det räcker knappt att man gäspar när man sträcker sig fram. Hela tillvaron känns som ett lyckat pokerdrag. Och man mår och ser ut som en specialkåreklam. Sommar den pockar på rutan, naturen bryter om. Man öppnar och möts av en varmare, skönare lysäsong. Inte precis någon känsla av att man längtar till jul, när man strosar runt i 3 gånger så hög temperatur. Man torkar upp från hösten och den tidigare ruttnade kroppen tar sig de första livliga skuttade hoppen. Man skippar tankar om allt man försöker det bli. Så tur att det nu numera lagligt med löst blir. Det är varmt i vattnet, alla badar och springer omkring. Och det är bajs på stranden från barnen som ingen känns vid. Man torkar i solen, det tar emot men man orkar. Och flyttar till skuggan innan solen har torkat ihop. Efter middag man lunkar till någon i stan. Och man klunkar en holva och bara struntar i morgondagen. Så en dag som denna, vad gör man då? En dag som denna, vad gör man då? En dag som denna, eftermiddag och magen den kurrar. För man är hungrig, aktiviteten förläggs till eftermiddag. Man sitter vid bordet en timme i trädgården och vickar på stolen med foten på bordet och solen på himlen. Man vänjer sig aldrig vid denna årstid, lika förvånad år efter år när himlen är molnfri. Plötsligt är det inte folk svettiga, rosa, joggande, blottade hudar så jobbiga att orka stå ut med. Någon springer i natten, 2 ligger och pussas. Svetten rinner i nacken, någon spiller sin glass. Någon hinner i fatten hemlighet och luskar fram att 2 brinnade själar vinner sin kamp i buskarna. Alla springer omkring för ingen vill in. Men så samlar man vännerna, vandrar man hem igen. Man ler mot en kommande tid av brinnande mjukglass. Som en ny dag gryr innan den innan har slutat. En dag som denna, vad gör man då? En dag som denna, vad gör man då?